Kände du någonting? Ja. Gjorde du? Fjärilar, ja. Vilken kille, va? Mm. Ja. 10 poäng eller kan man säga. Love is in the air. Tack. Everywhere I look around. Love is in the air. Every sight and every sound. Hej. Hej. Välkommen. Monica. Ja. Hej. Roligt att träffa dig. Han är en naturlig och skön. Riktigt skön var han. Mm. Varför skrev du ett brev? Ja, för att jag såg det på tv så tänkte jag, han verkar trevlig. Så tänkte jag, jag ska nu skriva till honom. Det är någonting med Per-Olof som jag har svårt att sätta fingret på. Något litet pir där som jag inte riktigt vet vad det står för. Ja, hur har du hamnat här nu då, tror du? Jag tyckte han var skärmigare i verkligheten än vad jag hade tänkt mig. Han känns trygg. Varför har du sökt till mig? Jag fastnade för dig där. Vad kände du då? Jag tänkte den där killen, han hade ju så mycket. Han var faktiskt bättre än vad jag trodde. Ja, han var snyggare i verkligheten.